Det är trädgården veckat möjseställe vi har fått till det här. Nu ska vi ha grillparty idag. Yes, idag ska vi ska elda upp på möden idag och äda. Det ska bli... du. Och sen så bara sitta och mysa till det och ta det lugnt här på fredag. Man så härligt sälet. Ja, just det men jag får solen rätt i ögonen. Du, skärmen, där är håll i skärmen på min mössa. Hämta parasollet. Parasollet? Hämta parasollet. Ja, Jesus, vad fasen ska jag få det parasoll? Vi har ju ingen pass. Och sitter jag här och tar en liten klunk te. Här kommer jag med parasollet! Här kommer jag med parasollet, du. Ser du, Ture? Jag kommer med det blåa parasollet. Vad är det för ett? Du vet den gamla luftmadrass som vi ärvde efter morbror och Erik? Ja, den jag ärvde, ja. Ja, men där var hullet, den gick inte att blåsa upp. Ja, nej, det var den du ärvde. Nej, min chef som jag skulle luta mig tillbaka bara sitta och tänka på de goda sakerna jag kunde ha gjort om jag hade varit ena. Vad ska du göra? Skriver du dikt? Nej, jag har börjat på en, men jag har inte fått den färdig nu. Det handlar om... Hur börjar den? Den börjar så. I livet sätter jag ena vilsen i själen. Jag sitter i en bräcklig farkost och seglar rätt in i Jag har inte kommit längre. Vet du vad jag hittar? Va? Det har jag inte sagt. Vet du vad jag hittar ute i uthuset? För det har jag inte sagt till dig än. Vet du vad jag hittar där ute för något? Nej. En sån trätomte vi kan ha i trädgården. Här är den. Ser du den lilla trätomten? Den lilla Menar du den? Den är inte målad, men det är en trätomte nu. Den bara brun. Man kan måla den rött här uppe på toppen och som skägget och hela... Trätomte, din jävel. Det är tottenpålen som jag skulle binda dig med. Du skulle binda dig där vid den. Du har fördärvat hela julen för mig. Vad menar du, Ture? Det är inte jul nu. Nej, men nu ska jag tänka på det ena fram till jul. Du har fördärvat hela livet för mig som vanligt. Det är tottenpål. Jag skulle binda dig. Vi skulle inte ha gran. Det var ju en överraskning. Så skulle du stå där och böla och hålla på, så behövde vi inte sjunga. Ja, nu är det inte mysigt här ute längre, trädgården. Vad har jag nu gjort? Det är inte mysigt längre, trädgården. Det är ditt mög här. Det är bara ditt mög här ute. Man försöker man göra lite mysigt. Tänk man, jag kunde kanske bjuda in ett par doffsingar ikväll. Man kunde sitta och grilla till det och ta sig en liten tutteluring och så då lite fjällar och köpa en twistpuss och kanske trehjuling. Vem är jag cyklar på en trehjuling med stödhjul? Inte denna och inte du. Väck med den. Vad ska den ha att göra? Men du har ju själv sagt att du ville ha den för att du ville ha den som minne från när du lärde dig. Nej, jag vill inte ha den här. Väck med det. Och väck med fågelbadet. Vi ska inte ha badkart. Det rostiga badkartet skulle vi ju sålt för flera program sen. Väck med det tillbaka i uthuset. Men vad ska fåglarna bada då? Ja, det kan vara det. Man ser inga fåglar, det är jävla betongklumpen. Flytta den och så betongklumpen väck. Den ska in där inne bakom uthuset. Och så måste jag cykla. Ta väck grejerna nu. Luftmadrassen också? Väck med hela skitet. Jag vill ha en ren fin trädgård som man kan titta ut. Ja, okej. Men nej, jag orkar inte lyfta hjullastaren själv. Jo, det orkar du precis det. Jag skulle nej, den är tung. Flytta hjullastaren. Motorn är ju inte i, det är bara för fasen, det är bara själva chassit på hjullastaren. Jag bara lyfter ut den. Nej, vad fasen, det väger 1,5 ton. Jag orkar inte bära den själv. Han väger 1,5 ton, det är min chaks ingenting. Nej, jag orkar inte. Jag spräcker njuren om jag ska lyfta den. Ta i lite då. Det är väl inte... Nej, du har en liten ballong där som är på kalaset. Vänta. Nej, jag orkar inte lyfta den. Nej, men säg till kommunen då så får den ta den. Det ska väl inte vara det minsta problem. Det ska jag bara stå den så. Kommer Jylland, norra Europas starkaste man, kommer nu visa hur det går till. Jag tar det på lite nix. Jag räknar så 1, 2, 3, sen så bara hotar den rätt in till grannen. Jesus, är du så stark? Så stark. Jag hade kunnat ta hela gräsmattan i ett enda nafs och bara slänga väck den, men det vill jag inte för jag vill ha. Nu är det väck med hjullastaren. Ska jag fan ta den och ta runt. Då ska vi räcka runt om den. Ska jag ta Jesus, orkar jag lyfta den sen? Ja, du lilla hjullastaren, du kan inte tro att du är något. 1, 2, 3. Jesus.
Han kommer till spräcka brallor och alltihopa. Här får jag lasta. Tvinga mig. Ta den nu, Ture, då. Släng in. 1, 2. Jag tyckte den rörde sig lite nu. Släng in den till grannen bara. Jag tycker egentligen tycker det är rätt grant med en liten hjullastare i trädgården. Det är något som alla borde ha.